Vi konstaterar ju att för nästan 2 veckor sedan så började sittstrejken av ensamkommande ungdomar i centrala Stockholm som protesterar då mot utvisningarna till Afghanistan. Frågan har ju fått väldigt stor uppmärksamhet sista tiden i takt med att säkerhetsläget i Afghanistan har försämrats. Och vi ska alldeles strax prata med migrationsminister Helene Fritzon som har tagit plats i studion. Men först ska vi till Medborgarplatsen. Vi lämnar över till Matilda Skröda som finns på plats just på Medborgarplatsen. Ja, precis som ni sa så har alltså den här sittstrejken pågått i över 2 veckor. Och det började på Mynttorget utanför riksdagen i Stockholm och sen har det fortsatt här på Medborgarplatsen. Och 2 av dem som har deltagit är Said och Ali. Och jag börjar med att fråga, hur länge har ni deltagit i den här strejken? Vi har varit här från början nästan hela tiden. Och med ungdomar under regn och under kallt väder på natterna. Och det är liksom... Det är ganska svårt situation. Alltså, det är inte så bra. Vi pratade med polisen igår kväll och de säger att vi får inte sova här på natten. Och vi får bara stanna, liksom sitta. Man får inte sova. Vad är ni mest oroliga för? Alltså för att skickas till Afghanistan och mordas där i bomber, explosioner, i terrorattacker. Och liksom, vi är hela tiden på flykt. Vi vet inte vem som är det som bestämmer över vårt liv. Alltså liksom, vi är hela tiden under resan. Hur länge ska vi ha vår väska i ryggen och att vara på flykt? Vi är jätteoroliga om det är att skickas tillbaka till Afghanistan, att mordas där, explosioner som alla vet att vad händer i Afghanistan. Och... många undrar att det finns några punkter i Afghanistan som är säkra, men alltså som vi ser som att de är inte säkra och det händer mycket där. Alltså, liksom, många mordas där och varje dag har vi blodisk morgon i Kabul och några andra städer som Migrationsverket säger att det är säkra. Och om de har varit säkra så skulle vi inte komma hit, så skulle vi inte alltså vara här och sova på här på golvet liksom i den här kallt väder. Migrationsminister Helene Fritzon är i studion om en liten stund. Är det något du skulle vilja säga eller fråga henne? Jo, jag vill säga att Afghanistan är inte säkert för de som har flytt. Alltså, Afghanistan är inte säkert och vi vill inte gå tillbaka eller till Afghanistan. Speciellt för den här folkgruppen hazarerna som är förföljda och diskriminerade på grund av etniska och religiösa tillhörigheter. Men vi vill inte ha krig. Jag vill inte kriga, att döda en människa är inte så lätt. Jag vill inte liksom gå tillbaka och kriga. Jag vill inte dö, jag vill liksom ha ett liv med fred och frihet. Jag vill leva i frihet. Tack så mycket Ali och Said, och vi vänder oss till studion med den frågan till er. Tackar också Matilda från rapporten från Medborgarplatsen. Ja, Helene Fritzon, du är migrationsminister. Här vänder sig grabbarna direkt till dig och säger jag vill leva i fred och frihet. Jag vill inte dö. Vad känner du och vad tänker du när du hör det? Jag har ju varit på Medborgarplatsen och besökt de ungdomar som finns där. Och det är klart att man på alla sätt blir berörd av de berättelser som dessa unga människor har. Mm. Jag har också väldigt stor förståelse för att man känner en oro. Jag respekterar på alla sätt att man på det här sättet opinionsbildar för att man är i en mycket svår situation. Vad säger du om deras vädjan att få leva då? Jo, men det är klart att det handlar om människor och det handlar om liv. Mitt uppdrag och regeringens uppdrag är ju att se till att vi har ordning och reda så att vi på ett bra sätt kan möta människor som behöver få sin asylrätt prövad. Och det görs ett mycket omfattande och fantastiskt arbete. Vi var i en mycket, mycket svår situation 2015 och 2016. Bara 2015 kom 160 000 och sökte asyl i Sverige.
Och det tror jag alla har rätt att få den prövad. Absolut, men just för de här grabbarna så tror jag att deras vädjan om att få leva och inte skickas tillbaka till Afghanistan är, jag tror nog att den är lite mer akut än så. Vad kommer att hända med de här killarna? Många utav de ungdomar som nu får sina ärenden prövade kommer att få stanna. Några kommer att få sina ärenden prövade på det sättet att det blir ett avslag. Och då ska man lämna landet. Varför gör man skillnad? Varför är det olika bedömningar? Det är så här att i Sverige har vi ett av världens mest rättssäkra system. Man får sin asylrätt prövad. Och det får man på det sättet att vi har en myndighet, Migrationsverket, som prövar varje enskilt ärende. Och man gör det utifrån två delar. Dels den enskildes skyddsbehov som prövas, men också säkerhetsläget i landet. Men bedömningen av säkerhetsläget, det är lite där åsikterna går isär. Om vi tittar på Europas allra största land, Tyskland, där skickar man ju inte tillbaka människor just nu till Afghanistan för att man bedömer där att säkerhetsläget är inte så pass bra. Mm. Hur kan vi i Sverige göra en annan bedömning av det? Migrationsverket har ju en dialog med också andra länder och är ju tydliga på den punkten att Tyskland har gjort en förändring nu som har en direkt koppling till att man hade ett attentat på den tyska ambassaden i Kabul så att man inte har möjlighet att hantera ärendena. Annars är det rätt så lika det system vi har i Sverige. Jag har det största förtroende för att det är myndigheten som gör bedömningen. Det finns en debatt nu, och jag har svårt att förstå den, att det skulle vara politiken, enskilda politiker, som skulle gå in och göra en bedömning av säkerhetsläget. Det är otroligt viktigt att vi har detta rättssäkra system, att man får myndigheten som prövar, och är man inte nöjd med det så har man också möjligheten att få sin rätt prövad i en domstol. Under rådande omständigheter så är det många som höjer sin röst för att det ska bli en amnesti för unga afghaner. Vad säger du till det? Jag hör det också. Och regeringens uppfattning är mycket tydlig. En amnesti i det här läget skulle ju öppna för helt andra och nya förväntningar på amnestier framöver. Och det är inte den väg som vi ser är framkomlig idag. Vilken väg ser ni? Jag ser att, och det tycker jag är viktigt, att vi behöver hantera det ansvar vi har tagit för ett väldigt högt mottagande. Och det har vi gjort sedan 2015. Ett exceptionellt högt mottagande i Sverige. Men det motiverar ju kanske ändå inte att man skickar tillbaka unga människor till ett land som de flesta som har varit där menar absolut inte är tryggt. Fast det är där som det är så viktigt att vi har rätten att få vår asyl prövad utifrån om vi har ett skyddsbehov och utifrån säkerhetsläget i landet. Och din bedömning då är att de inte har ett skyddsbehov. Och det vi behöver göra, som jag har ansvar för och där jag är väldigt tydlig, det är att vi behöver få ner handläggningstiderna. För får vi ner handläggningstiderna på Migrationsverket så att vi snabbare kan ge besked, då har vi en bättre ordning för att möta den oro och de förväntningar som finns hos de människor som, de ungdomar som nu sitter på trappan på Medborgarplatsen och undrar vad det faktiskt är för beslut som väntar. Då hoppas vi att ni lyckas med det. Tack.